Tjå allihopa, välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med något i världen, för det måste helt enkelt. Hur mår ni och vad gör ni förresten? Skriv i kommentarsfältet. Jag sitter här och håller en liten snöboll. För att tänker ni, oj, har det snövat här nere? Ja, det har snövat som färsken. Kommer inte rätt mycket och den här är kall. Så att, den börjar smälta senare här, så att, ja. En liten snöboll helt enkelt faktiskt. Har ni snö där ni bor får ni skriva en kommentarsfält. Kul att veta helt enkelt. Men det här var för min korta snabba video. Jag ska visa lite snabbt random video. Så hörs vi i nästa video. Ha det bästa allihopa. Och ja, fortsätt en trevlig dag på er. Så hörs vi och syns vi. Så ja, då säger jag hej då.